V21 från början som nu är ombyggd, och det sitter en OM 617 maskin i som är dags för byte. Så att jag tänkte sätta i en D52-52T istället som suttit i en V70 tidigare. Så att det är bara att sätta igång och byta. Ja, så här ser den nya motorn ut, som är då alltså en D52-52T som har suttit i en Volvo V70 årsmodell 98 tidigare. Och nu ska han i Junemånga. Oj! Nu lossar turbon här. Den stora turbon. Ja, det är faktiskt en turbo från en Volkswagen Golf TDI. Den är dålig, det rinner olja. Ja, nu får vi byta handskar. Hur tycker du det går? Det går jättebra. Allt sitter jättefast. Ja, ingenting har skakat lös. Nej, det är bra åtdraget. Kommer de att släppa ner den så han står på trummorna, tror jag. Ja. Nu åker generatorn. Den stora. Hydraultanken ur. Så. Det är ju kul att passfara på stödringen när man har spacer. Det är ingen dålig space här. Ja, nu ska vi snart lyfta ur motorn här. Nu är det inte långt kvar. Sista mutter. Gillar ni det ni såg och vill se mer sådana här videoklipp, så får ni gärna gå in och gilla videoklippet och skriv gärna en kommentar om vad ni tycker, så vi vet. Om ni inte redan prenumererar på kanalen får ni gärna gå in och göra det. Då får ni ha det så länge. Hej då! Hej! Den tar vi. Det har vi fan inte att göra med.